Språkräkning, två tredjedelar plus någonting plus en niondel ska bli en hel. Och när det är addition och subtraktion, när det är bråk, då gäller det att få till samma nämnare. Så här måste vi förlänga. Så om vi förlänger det här så att allting blir niondelar, säger vi. Så då måste vi förlänga med 3 här. Och då upp och nere. Här behöver vi inte göra någonting. Och här, den där ettan kan vi skriva som 9 niondelar. Det är ju samma sak. Så vad har vi då? Jo, vi har 6 niondelar plus någonting som vi inte vet plus en niondel. Det ska bli 9 niondelar. Och hur många niondelar ska vi då ha här? 6 plus någonting plus 1 ska bli 9. Ja, där har vi 7. Alltså borde det där bli 2 för att det där ska gå ihop. Så då borde det bli 2 niondelar som ska stå i rutan.